kan de ju försöka med. De har alltså tänkt fly och återkomma med en julextra sändning trots att området för verksamheten är avspärrat. Vad är det här? Vad är det som händer nu? Nu är det jul igen och nu är det jul igen. Här kommer ni inte in. Ser ni inte att det är avspärrat här? Hör du, din lilla plutt? Ser du inte? Vi behöver ju komma fram. Förstår vi? Flytta på det nu. Flytta. Plutt. Det är avspärrat här. Ser du inte att det är tomten och hans brorsa? Vill du inte ha några julklappar i år eller? Ja, just det. Förlåt. Förlåt. Passera. Ja, tänkte väl nu. Stick nu, lilla snorunge. Ja, det är vi! Vi klarar det! Spärra av hela området! Vad fasken håller de på med? Akta för laserstrålen, Peter! Vilken laserstråle? Jag vet inte, det lät ballt bara. Okej. Vi måste, vänta, Vi får ta oss in, inte. Vi måste ta oss in i vår gamla studio. Vänta, dörren är öppen här. Det verkar som låset måste ha låstat igen. Ja, det har pajat helt. Det känns som det är, ja, det är minst 2 veckor sedan vi var här sist, känns det som. Oj. Kom in! Kolla! Oj! Du, Alice! Nej, lysa paja här inne! Oj, hörru du! Yes. Fredrik! Ja? Alltså det här verkar ju urskumt. Man verkar ha lämnat studion helt och hållet här. Det är väldigt mycket damm, men... Men du, hälsa tittarna välkomna. Så går jag runt och kollar läget. Okej. Oh, hejsan allesammans och hjärtligt välkomna ska ni vara hit till live och vår extra julspecial. Det är ju så att vi har tagit oss ut ifrån det fruktansvärda fängelset där vi blev utsatta för extrem tortyr. Vet ni vad? Ja, ni kan knappt tänka er, men jag lovar er. Vi blev utsatta för att behöva sitta och läsa SVT:s regelbok 10 gånger om. Ja visst, förstår ni vad ont det gjorde? Men nu, bara därför, så är vi tillbaks för att hämnas på de svinen så vi kör en hämningssändning! Ja, hämningssändning! I form av en ljusspecial! Ja, det ska säkert gå även om det är kolsvart här inne. Precis. Vänta, Peter! Det där lät precis som en länk över till något annat program, eller något annat inslag i programmet. Vad menar du? Säg det igen. Kolsvart! Jag visste det! Jeho! Ja, det är kolsvart! Ja, visst! Det var en gång en gammal nersupen artist som hette Fyllbabs. Då Fyllbabs var oförmögen att skaffa egna barn hade hon adopterat en liten flicka som hon kallade Kolsvart. Trots att Fyllbabs var en rishög var hon fortfarande och ansåg sig själv som den största kvinnliga artisten hittills. Bekräftelse på detta fick hon varje vecka då hon figurerade med sin nuna på det senaste omslaget av Svensk Gamtidning. Men åren gick och även den lilla flickan blev musikintresserad. Vilken taktkänsla! Förutom att spela med diskborstar började hon även sjunga och det var soul hon sjöng. Den mest sensuella stämma hördes ifrån köket. Och att hon var duktig, ja det fick hon bevis för. Hon syntes nämligen på Svensk Gamtidnings första sida. Detta tålde inte Fyllbabs. Men rädd för att bli kallad rasist ville hon att någon annan skulle fixa bort kolungen. Hon tog därför kontakt med en av sina före detta män, Fritz från Ku Klux Klan. Äntligen skulle Fritz få göra något kul. Han begav sig därför ut i skogen med den lilla flickan. Han påstod att han var ett väldigt blygt fan, ja, därav klädseln. Men Kolsvart undrade ändå... Varför har du ett brinnande kors? Jag tål inte facklor. Låg skämtat, jäntunge! Nu ska du dö! Nej, men vad? Vem har skickat dig? Fyllbabs! Ah, vilken
ragata, tänkte Kolsvart, men fick en lysande idé. Hon fyllde så mycket luft hon bara kunde i sina sollungor och blåste ut det fruktansvärda korset. Det var alldeles mörkt i skogen och detta var mycket bra till Kolsvart kunde gömma sig obemärkt. När lilla Kolsvart hade gått genom skogen i cirka 1,5 timmar kom hon så till slut fram till en liten stuga. Jeho, ett hus! Eftersom lilla Kolsvart var nyfiken och inte alls främmande för nya saker sprang hon fram till husets dörr och kikade försiktigt in genom fönstret. Där såg hon att ingen var hemma, så det var bara att smyga in. Men oj, vad förvånad hon blev. Väl inne i stugan upptäckte hon att det fanns 3 saker av allting. 3? Stickor! Vad konstigt! 3 stickor! Detta var ju inte det vanligaste man kunde upptäcka. 3 av allting. Utom en sak. En jättestor dubbelsäng fylld med vatten. Och en sån säng kan till och med få den lilla brunaste böna att törna in. Men om man ligger i någon annan säng måste man också vara beredd att vakna i den. Och Kolsvart, ja, hon väcktes av 3 stycken småfulla fjollor. Och minsann, den blev de bästa vänner på en gång. Kolsvart, hon berättade om alla sina problem med Fyllbabs. Och fjollorna, de förstod henne mycket väl. En zombie! Ja, Afi, ja, lilla vän, vi ska skydda dig. Ja, det ska vi göra. Jag har en idé. Bertram och Lars, hur vore det om lilla Kolsvart började sjunga hos oss på klubben? Ja! Åh, oh, ja! Äntligen skulle Kolsvart få kunna komma in i nöjesbranschen. Att få sjunga på en alldeles egen klubb. Vad lilla Kolsvart var lycklig. Med sina nyfunna vänner så var ju allting... Men vänta ett tag. Detta påminner henne om en gammal saga, men i den så var det ju 7 stycken fjollor. Jo, visserligen. Men 4 av dem har dött i förkylning. Tiderna förändras. Ja. Lyckliga över livets små fröjder dansade de vidare utanför stugans vägg. Så i flera månader så följde Kolsvart med de små fjollorna till deras klubb för att repetera. Men oj, oj, oj. Eftersom Fyllbabs var en välinformerad kärring hade hon fått reda på att Kolsvart ännu inte var död. Det var nu dags för en ny taktik. Hon gick igenom sina gamla mäns kläder och då upptäckte hon att... Ja! Nu skulle Kolsvart dö! Det var en tisdag och Kolsvart repeterade alldeles ensam i den mörka klubblokalen. Allting gick perfekt och den sensuella stämman krossade ännu flera glas än någonsin tidigare. Det var då hon upptäckte någon i publiken. Bra! Bra! Hej! Jag heter Malcolm och är manager. Får jag prata med dig? Ja, visst! Slå dig ner! Åh, vilken trevlig manager! Du förstår, jag har ett skivbolag. Va? Det gör inget. Jag skulle vilja spela in en skiva med dig. Kan inte du skriva på det här kontraktet? Nej, men vilken chans! Men det skulle lilla Kolsvart aldrig ha gjort. Det var ju ett förgiftat kontrakt! Och nej, Fyllbabs! De 3 små fjollorna som tyckte att det tog sån tid innan Kolsvart kom hem hade tagit saken i egna händer och begivit sig till klubben. När de släppt saken och kommit in i lokalen hände något fruktansvärt. Läder hittade ett papper på golvet. Men vad höll städarna egentligen på med, undrade Kinky. Men då... En förfärlig syn mötte deras ögonglober. Där låg lilla Kolsvart alldeles livlös. Stackars lilla fjollorna, bär han som tung. Nej, men vänta ett tag. Titta, det stannade en bil bakom dem.
Och en stor reslig man med rysk brytning kom fram och presenterade sig som Vladimir, obducenten. Han var alldeles förtjust i lilla Kolsvart och ville bestämt ta med henne till bårhuset. Kärleken övervinner allt. Ja, eftersom kärleken övervann allt så bestämde de sig för att lägga henne i bagageluckan. Ja, i tron att han backat fram. Men då kom de åt bilbatteriet och lilla Kolsvart började återigen leva. Hurra! Hon var jättelycklig och ville genast gifta sig. Och så blev det, ty Kolsvart lovade att spela död så ofta obducenten ville. Fredde! Ja? Hur går det? Har du allting klart? Jag tror det. Jag tror jag har grejat allting. Det ska vara schysst och klart nu. Okej, då plugga i kontakten. Ja! Yeah! Ja! Ja! Det funkar! Det funkar! Ja! Nu är det äntligen jul igen! Kolla, skit! Kolla, fin grav! Det är som att vi dansar runt det. Kan vi inte göra det? Jo, vi dansar runt det. Ja, men. Nu är det jul igen, och nu är det jul igen. Och julen var ute på Oskar. Nu är det jul igen. Det räcker, tror jag. Ja, det där var ju fantastiskt. Ja, jag tycker det var väldigt fint dansat av dig, faktiskt. Ja, tack ska du ha. Det var väldigt fint dansat av er också där hemma, faktiskt. Ja, väldigt fint. Hängde ni med i svängarna där? Ja, just det. Hörru du, Fredde. Ja, vet du vad? Nej. Fax. Det bästa faxet jag vet. Som vann förra gången. Kanon. Kanon. Det är så här att det är en tjej som bor på Gotland som jag har preparerat fickan här, lite fusk kan man kalla det. Ja. Ja, och hon heter Sandra Olofsson. Ja, det gör hon. Ja, det var nya. Och hon har skrivit så här: hur man lättast slipper undan. Nej, det var han, ja. Hur man lättast slipper undan skatten. Och svaret är så här: genom att när kronofogden kommer och knackar dörr så kan man klä ut sig i några gamla forntida kläder. Öppna dörren och svara: vadå skatt? Den tog ju Valdemar Atterdag. Den var inte dum. Nej, det var den faktiskt inte, Sandra. Helt ärligt. Du är en fantastisk människa och för det så har du vunnit inte bara den lilla tomten. Nej, nej, nej. Utan även faxen som den står på. Jajamensan. Oh, inte dåligt, va? Inte dåligt. Inte dåligt. Nej, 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 nej. Så att, Sandra, ja, vi måste säga att du är en glad människa nu. Hoppas jag. Verkligen. Vi lider mot jul. Saker och ting händer med oss och vi förändras till kropp och själ. Och det är då saker och ting händer. Ja, precis. Det är då man kommer in och plötsligt säger man: har ni någonsin undrat vem tomten egentligen är? Ja. Nej. Nej, det har... Jo, en bra, perfekt. Tack ska du ha, du räddade mig där. Då kör vi för dig en riktigt härlig och äkta sann dokumentär om tomtefar. Bakom mig ligger Tomteverkstäder AB. En gång en blomstrande industri som tillverkat leksaker i århundraden. Men nu ligger fabriksbyggnaden öde och tom. Endast tomten är vaken. Eller är han egentligen det? Följ med på vår färd in under skägget. Just här, till vänster om sprayburken, stod en gång ett hus. I huset föddes en liten pojke med långt vitt skägg. Den lille gossens föräldrar, Kjell och Berit, döpte sin son till Tomten, efter den plats huset stod på. Den lilla gossen blev med åren omåttligt populär. Ja, särskilt bland barnen. Ho, ho, ho! Ja, vilken liten flicka minns inte den inledningsfrasen. Men trenden skulle snabbt vända. 1970 gjorde tomten det här uttalandet. Jag kan säga så att det är jag som är julen. Jesus är nummer två. Inga mer kommentarer. Berömmelsen hade stigit tomten åt huvudet. Det var hemskt. Han blev ju så fet av all julglöggen. Och då kom han ju inte ner genom skorstenen. Och då blev han ju arg och så gick det ut över alla oss nissar. Ja, trots att det är 20 år sedan så drömmer jag fortfarande mardrömmar om att han ska komma in till mig på kvällen och slå mig med livremmen. Tomten hade blivit en impopulär diva. Han som hävdade att den vanliga julstämningen inte var tillräcklig. Han ville nu nå högre höjder. Han började nu röka tomtebloss.
Det var i samband med detta man kunde upptäcka en klar försämring hos tomtens leksaker. En bil som tidigare såg ut så här såg numera ut så här. Det var på senhösten 1971 som världen återigen drabbades av ett nytt chockbesked. Tomten skulle inte längre dela ut julklappar. Under ett av sina värsta tomtebloss hade han hittat sig själv. Han skulle bli musiker. Detta var upptakten till The Christmas Tour 1971. Vi ska ha våra tomtar kvar. Det finns en gräns. Turnén följdes av sönderslagna hotellrum och nedriven julskyltning. The Christmas Tour blev en total flopp. Press, radio och TV, ja, de visade alla tummen ner. Tomten var slut. Efter ett tag tog han till flaskan. En neddekad föredetting som kom att gömma sig för allmänheten. Det här är de sista bilderna på tomten, tagna i hemlighet av en av nissarna i oktober 1973. Och som pommes frites, tack. Tomten, ett tragiskt livsöde. Vem var han, eller vem är han, och vad gör han idag? Ingen vet. Det här är Nimar Jonaröjk som rapporterar live. Ja, varsågod. Smaklig måltid. Oh, oh, oh. Jajamensan, tack ska du ha lilla tomten för det. Och nu mina vänner så är det dags för en tävling. Och det är nämligen bildgåtan. Titta riktigt noga på bilden. Om du bor i Dalarna, Ångermanland eller Dalsland och slutsiffran liknar någonting som 63 och inte har en aning om vad bilden föreställer, kasta dig då över telefonen och ring 020 767 000 och var med och tävla! Mina damer och herrar, idag har hennes majestät drottning Silvia födelsedag. Och till hennes ära presenterar vi här på live-redaktionen en gåva till hennes majestät. Nationalsketchen! Det här, ers majestät, är skådespelarna i sketchen och tillika manusförfattarna. De har lovat att allt kommer att gå lugnt och fint till, samt att inga fula ord används. Varsågoda, sketchen kan börja. Nej men se god dag kungen, varför har du kronan på huvudet? Jo, jag har tappat bort plånboken. Ja, tack för det. Det var fantastiskt. Det var nog det bästa som någonsin har gjorts i svensk TV, tror jag. Det var en fantastisk svensk sketch, det där nationalsketchen. Ja, ja. Så var nationella och var med och sketcha med oss, kan man väl säga. Mm. Precis. Fredde, jag måste få fråga dig här. Du har låtit maten stå och puttra lite här. Det har jag gjort, förstår du, Peter. Jag har låtit den stå och puttra väldigt mycket. Jag håller nämligen på att göra en annorlunda julgryta. Nej, men så spännande, Fredde. Kan du inte berätta mer vad det är du har i pannan? Alltså den bara... Ja, jo, det kan jag göra, visst. Det här är alltså bacon som jag har här, som jag spetsar med lite olika grönsaker från olika valda delar av världen, eller olika valda delar av den här kartongen, kan man mer säga. Får jag fråga, är det något speciellt juligt med de där grönsakerna? Nej, det är det inte, men de är väldigt goda. Jag förstår. Så att de funkar bra alla årstider. Ja. Man tar lite matlagningsgrädde och rör ihop det så där. Och när man har låtit det stå putta, ja, då går man direkt till pastagrytan. Jag där vi har kokat julpasta. Nej. Och, jo visst, sir. Och vi har hällt i lite... Nej men titta där! Jo visst, vi har hällt i karamellfärg, va, för att den ska bli röd. Jaha du, ser jag det? Vad fint det så var. Så här, fantastiskt gott. Ja visst var det det. Ja, det ser ut som en riktig höjdare. Ja. Och är man inte nöjd med det här, ja, då häller man rast bort den där maten så. Och tar istället fram ett av de här. Just rätt gissat, ägg. Och man tar och kläcker det på kanten så. Ut med det i pannan så där. Ta bort skalet så. Låter den ligga lite värme så där. Ja. Och man står och rör en stund tills den blir... Får jag? Och sen vänder man på den. Man kastar upp den i...
i luften och så. Ja, ja. Jag förstår. När det här blir klart, då kan man ha det som tomteägg, ja, om man vill, som hänger ner så. Jag tror jag förstår. Kan tänka hur det kommer se ut. Ho, ho, ho! Om vi säger så här, om vi sammanfattar det här ganska snabbt, så vad man behöver i ett hem för att tillaga någonting annat än bara julskinka och röd lök och så vidare, så är det alltså lite röd pasta, så här, och sen även en liten sats med olika mat. Ja, och ägg då, som man knäcker någonstans i pannan. Ja. Tack så mycket för det. Ja, du får väl ursäkta mig då. Tack ska du ha för att du ville intervjua mig när jag lagade mat. Jag tyckte det var väldigt fint. Ja, det var väldigt roligt att ha dig med. Ja. Okej, då ska vi se, det ringer här borta. Då får svara. Ja, hallå, live-redaktionen mitt i kökmatlagningen. Hallå. Nej, men hejsan. Hallå, hallå. Vem, ja, är det, vem är det jag pratar med? Det är Per Anders här. Per Anders? Ja. Nej, men hejsan Per Anders. Välkommen ska du vara hit den 23 december. Ja, tackar, tackar. Du, jag måste få fråga dig en allvarlig sak. Du får ursäkta det här något struliga. Men du vet, vi jobbar mot tiden och vi jobbar för att slippa bli under kontroll av etablissemanget. Du känner till det där? Ja, just det. Jag känner rätt insatt i det. Jajamensan. Du, Per Anders. Ja. Vad tror du att det var på bilden? Jag har faktiskt ingen aning. Ja! Det är rätt! Ingen aning. Helt rätt. Han har ju gissat helt rätt. Ja, faktiskt. Per Anders, du är en riktig höjdare måste jag säga. Okej, vet du att du kan gå vidare? Ja, jag får ta med det, ja. Jajamensan. Och då kan du också vinna finfina priser. Är du med på det? Ja, just det. Okej. Fredde, vad kan man vinna? Man kan vinna en pastakokare om man har lust med det. Och då blir man automatiskt medlem i den italienska maffian. Wow. Eller varför inte en halvfull bickpenna? Wow. Och vår fantastiska stjärnpris, Forden, känd från tv-serien Byhåla. Den har taskiga bromsar, blanka däck samt körförbud från den 1 februari. Wow. Inte dåligt. Ja, inte dåligt. Nej. Hör, det låter nästan som ett eko. Inte dåligt. Inte dåligt. Det har varit kul. Hör du, då måste jag alltså, nu är det så här att jag ska fråga Fredde en fråga och så får vi se om du kan vinna. Är du beredd? Ja. Okej, Fredde. Ja. Om man spelar ishockey. Ja. Ja, och har en klubba. Är det då en boll eller en pucko man skjuter på? Ja, det är en pucko man skjuter på. Jajamensan. Ja, men det var rätt! Ja! Helt rätt! Jajamensan. Per Anders, du har gått vidare och vet du vad? Nej. Du har vunnit Forden! Forden din hjälp! Jajamensan, Byhålas egen Ford. Trevligt. Ja, det är inte illa du. Hörru du, då är det bara så att du får komma själv hit och hämta den. Ja, trevligt. Mm. Ja, kom till TV Växjö och hämta Forden om du vill. Ha det bra! Sköt om dig. Hej då. Nu tänkte jag, Peter, du kan väl ta och hugga in på den här röda julpastan? Ja, just det. Så ska jag berätta att vår reporter Gila, hon var just i Byhåla för tidigare idag och fick till sig en pratstund med just Ronny och Ragge. Kolla in här. Jag befinner mig i Byhåla. Det är ju många som har ringt och skrivit och undrar var Byhåla egentligen ligger och vilka Ronny och Ragge egentligen är. Och jag hade tänkt att vi skulle krypa bakom snusprillor och brylkrämsfasader och ta reda på vilka de är. Så jag har stämt träff med dem här. De skulle ha varit här för 10 minuter sedan, men de kommer nog snart. Ja. Ja, men vad är klockan egentligen? Det har gått en timme ungefär nu. Ja, men jag tycker vi skiter i det. Ja. Det håller. Vi lägger av. Ja, okej. Vänta! Vänta för fan! Gina! Förlåt! Kolors och sorg hedsans. Ja, hej. Jag är ledsen för senat. Ja, det är jag som är Gila. Hej. Det är du som är Ronny, va? Vilken brus. Ja, det är jag. Det är jag som är Ronny. Jag är ledsen att du ser, va? Men jag skulle ha fått kuss med Ragge. Jävla skit. Droget. Jag vet inte vad han är. Vad är Ragge nu då? Ingen jävla aning.
Jag kan inte ha en intervju med dig då. Det får väl bli. Ronny, för att presentera Ronny. Nej, fan, lägg av, lägg av. Nej, jag kan inte sånt där. Men du Ronny, skulle inte du kunna beskriva Ragge för mig nu när han inte är här? Vem är Ragge egentligen? Det är flera jävla gånger jag har varit så jävla schysst mot honom, va? Men han har varit så jävla taskig mot mig. Det är så alltså. Det är jävla med så. Men fan, nu kan jag hålla tillbaka tårarna. Jag låter lite sen. Vad ser jag där? Vad var det ser ut i fejset? Vad är det? Vad fan har du gjort? Vad är tollisarna? Nej, fan. Tyckte jag skulle klippa mig lite eller surra klippa lite. Raka bort bollisarna. Fan vad du är smart alltså. Brudarna kommer ju bli skitkåta nu. Nej, fan är det? Jag tror det. Och så görs lite fin och chank till på julen, fan. Tjena, Ragge, fan. Finare än Tarzan, fan! Olli, Olli, hoppa! Jo, vad kul att du kom, för vi stod precis och pratade om dig med Ronny. Åh, vet du! Ron, var inte snacka skit om mig som bruden! Nej, för fan, Ragge, jag lovar, jag lovar! Och det är blasfemiernas jära! Fan, du vet, det är jul nu, va? Ja, Forden måste få sig ett par riktigt schyssta julpynterier! Och visst, vi har liksom ingen grav att kleva! Och vi får inte kleva Ford! Vad kan för frillan då så uppåt så brud. Vi får klä för det. Fan, häng på. Vi måste schacka julpynt i form nu. Kom igen. Kom och dra vi nu så. Han far åt helvete. Det är ju sånt här blinkande skit, vet du. Brudarna blir jävligt kåta när det blinkar, fan. Vad fan menar du? Fan vad du kan om brudar och hur de funkar och sådär. Nej, fan, se inte sådär, Ron. Det blir rört, hur fan. Nej, böla. Nej, ja, du. Merry Christmas på dig, alltså. Ja, visst. Världens största Christmas wonderbaum till dig. Nej, Ron. Åh, den luktar ta mig fan mer skit än den gula. God jul. Vad har er hemstad betytt? Egentligen för er? Åh, jävla massa. Fan, det är ju där man växte upp och skaffade hår på göken hela skiten. Det har betytt jävligt mycket fan för mig. Och fan, för mig med. Eller, för oss båda kan man säga. Det är ju många tittare som har ringt och skrivit och klagat på ert språk. Och många undrar vad pöka betyder för någonting. Vad betyder det? Fan. Stackars jävlar, de aldrig vet vad pöka var. Fan, de måste vara torra, Ragge. Pöka? Fan, det är man gör lite skönt för fru. Den där är en pöka ungefär. Fan, du vet, de är fan inte kloka. Ni måste ju ha pökat med jättemånga brudar, verkar det som. Hur många är det egentligen ni har pökat med? Jag måste dra, vet du. Kul att ses. Tja! Nej, för fan. Hörru, skita eller vad det fan du heter. Hörru, kan inte du hänga med och kolla ut några fräscha trosor, va? Hård utanpå, men mjuk inuti. Ronny i ett nötskal. Jag kom som reporter för att avslöja vilka mansgrisar Ronny och Ragge var. Hitta inga trollisar! Men kvinnan inom mig tog överhanden. Jag blev kär. Så hade ingen man rört sig förut. Ronny var den jag sökt i hela mitt liv. Men nu, ja, fy fan. Ronny limmar på Gila, va fan. Nej, fy fan vad han limmar. Jävla skita unga, fan, att jag drog därifrån, fan. Jävla härligt pök, man går miste om det bergis. Fy fan. Lite schysst, alltså. Fan, Gila, du måste ju för att vara en brud. Du. Är det nog mer nu eller kan vi dra ifrån? Ja, jag vet. Jag tycker faktiskt att du ska köpa någon läppstift som man kan ha så man kan göra sig fin efter röken. Nej, fan, läppstift. Jag har aldrig haft läppstift hittills. Tänker ta med fan inte använda det nu heller. Men Ronny, brudarna! Åh, fan, jag håller mina kiksen efteråt. Alltså, vad säger som de här, lilla gilisen då? Ja.
Nej, fan. Jag är lite osäker. Jag rycker hela skiten. Men fan. Nu drar vi. Fan, Gila. Hur fan glad jag blir. Fan, vad fin. Verkar vara skitkåta. Ronny! Men Ronny, det var inte meningen. Jag skulle aldrig ha stått Gila. Det var inte... Men jag ska inte slå dig, för fan. Fattar du inte? Gila är skitkåt på dig. Ja, vad fan säger du? Åh, fan. Oj, sett. Och vet du vad? Bara för att det är jul så undrar jag dig, Gila. Men vad menar du? Nej, Ronny. Fordnycklarna! Ja, visst, fan. Lycka till, Ronny. Och för fan, god jul! God jul, Ronny. Fy fan, vad vackert. Och vad fint av Ron. Att få detta av Ragge, menar jag. Det är så under... Peter! Vad är det nu? Vi måste dra nu! Vad är det? Sven-Lennart Kohls brorsa Igor är ute efter oss kör, nu! Kör! Texterna! Vi får fira jul någon annanstans! Kom igen, Europa! Allesammans! Spring!